på den här udden där vi fiskade och man gick över och fortsatte ut på andra sidan. Salmon and trout. 5 pounds? 10 pounds? Det är bara, de bara jublar. De bara jublar. Gode ut! Alltså vad fan, nu tar ju fuckingen strular! Nej! Fuckingen strular! Nej! Ja då, står jag här fiskar i havet liksom. Jag har ingen aning vad jag är på. Kan vara lax, kan vara kawaii, kan vara jävla barracuda, vad fan vet jag? Fan, han ser ut och kämpa. Men kolla in det där liksom! Jag hade ju en på först. Nej. Jo, vad är det frågan om nu? Alltså, den är en timme du vet, det här kan vara en fucking kavaj alltså. Ja men! Ja. Kolla, han går ut igen liksom. Han vägrar ge sig. Ah. Ja men! Vad ska du säga? Jävla fisk! Kolla in den här då! Jag måste... Wow! Ah, vad blöt det blir då! Ah, det går då! Ah, shit! Det spö också! Kawaii! Vilken jävla fisk! Unfucking believable, man! Vilken jävla fisk då! Vilket jävla tröst det var! Jävla hetsfiskar! Shit! Vad tog han? Långt in eller? Nej, han tog ju... Tog det här ute, mitt i det här. Ja. Nej, det där var jävligt coolt. Congrats, man. Jävla starkare. Vad händer? Den jävla knut i din jävla skitbacking, Stefan. Han släpper ju för att du har en jävla skitbacking! Vad fuck? Vad är det som händer? Du måste ju linda backingen. Du kan inte bara skita och linda backingen. Har det slagit knut? Cowboy. Fucking shit. Alltså det där är fan lite ditt fel också. Ja, men det är mina grejer. Jag tror den här var större. Nej! Kawaii!